Vad är mest värdefullt med idrotten tycker ni? Ja, för mig är det nog lagsammanhållningen. Att få jobba i team tillsammans med mina lagkamrater. Jag skulle inte kunna hålla på med en individuell idrott tror jag. För jag gillar laget, mina kompisar. Mm. Allting vi har fått dela, lagets medgång och lagets motgång. Det har varit fantastiska år tillsammans. Mm. Adrenalinet man får när man tävlar. Det är fantastiskt med sport. Och medaljerna. Och medaljerna. Vad värderar ni högst inom idrotten som ni också har tagit med er in i andra delar i livet? Att jobba tillsammans mot ett mål, ta små steg i taget. Mm, och låta varje individ blomma ut i sin fulla potential. För det är först då som man kan bli riktigt, riktigt bra när alla utvecklas. Och tar ansvar. Mm. Och sist, vad vill ni skicka med till ungdomarna där ute när det gäller idrotten? Och något litet tips. Oh, ha roligt. Mm. Njut av att ni har kompisar som ni idrottar tillsammans med. Mm. För att utan glädje och lekfullhet så kommer inga resultat. I alla fall inte på lång sikt. Utan det måste finnas en lust och en glädje. Det är viktigt. Träna, det gör ni säkert allihopa väldigt bra. Men ha kul också. Idrott är kul.